Hej och välkomna till den här lektionen. Här ska vi titta på mönstret Factory Method i det här projektet Temperature Converter. Det första vi ska göra då är att ladda ner de här filerna. Och det är ett program som vi kan konvertera temperaturer i olika skalor. Vi kommer köra det programmet, se att vi förstår koden. Och sen ska vi bygga om det här lite grann för att bygga bort switch-satserna som finns i Temperature Converter. Då har vi först main. Vi har fyra filer här. Vi har GUI, main, temperature converter och temperature scale. Finns det här klasser för det. Och vår main gör inte så mycket. Den skapar en instans av GUI och väljer att vi ska se den. GUI, vi kanske ska köra programmet först. Får vi en bild av. Så här ser det ut och så skriver vi in vilken temperatur. Och nu vill vi konvertera från Celsius till Celsius. Ja, då borde det bli samma. Från Fahrenheit till Celsius. 10 Fahrenheit är minus 1222 Celsius. Kanske från Kelvin till Fahrenheit. Och så vidare. Så enkelt är programmet. Och skulle vi skriva något helt knasigt här så får vi ett felmeddelande. Då. Så precis som vi såg i vårt GUI så har vi då ett textfält. Det är ju där vi själv skriver in den temperaturen vi vill konvertera. Och så har vi en label som visar upp det vi konverterar till. Och så hade vi två stycken komboboxar där vi kunde välja skalor ifrån. Då. Och den här temperature scale, det är en enum. Så då hämtar vi alla värden med den här values-metoden och så fyller vi där. Och inga konstigheter här. Den enda knappen vi har funktionalitet till är ju den här convert-knappen. Så när någon klickar på den så anropar vi metoden convert. Och i metoden convert så hämtar vi den temperaturen som vi har skrivit in. Vi gör om det till en double och det är här vi kan få ett number format exception om vi inte har skrivit in ett tal här. Så då fångar vi det och visar upp en varningsruta och säger att det där var ett knasigt inskrivet. Men i vanliga fall så får vi istället temperaturen hit. Sen hämtar vi då vilken skala har vi valt från och vilken skala har vi valt att konvertera till. Och sen anropar vi temperature converter med metoden convert, skickar in temperaturen, vilken skala det är från, vilken skala det är till och så får vi temperaturen tillbaka. Och så berättar vi hur vi vill få det formaterat. Och sen visar vi upp det på det formaterade sättet. Och då har vi då temperature converter här som gör konverteringen. Den har ju helt enkelt då en static metod, convert. Så precis som vi såg så tar den in temperaturen, skalan från och skalan till. Och för enkelhets skull så gör vi hela tiden här att först konverterar vi till Celsius. Och sen när vi har Celsius så konverterar vi till den skalan vi vill ha. Och så har vi metoder för det då. Så först ska vi konvertera till Celsius. Då har vi en switch case-sats här och kollar vad vi får in för temperatur. Och är det Celsius, ja, då behöver vi inte göra någonting. Men om det är Kelvin eller Fahrenheit så behöver vi konvertera den här då.
och kommer in någonting som vi inte alls känner till här, så slänger vi ett exception. Och när vi har fått det här i Celsius så ska vi då konvertera det från Celsius till den här andra skalan. Och är det Celsius, då behöver vi inte göra någonting. Men är det Kelvin eller Fahrenheit så har vi formlerna för det där. Och här har vi Temperature Scale-klassen som är en enum och har då en instansvariabel som är namnet på skalan då. Så det här är ju som våran klass och det här är ju då som tre objekt som vi instanserar då, då där vi skickar in det här till konstruktorn och då sätter värdet på scale name. Så konstruktorn är privat, ingen annan får skapa objekt av typen temperature scale utan bara vi gör det oss själva så här. Och sen har vi också toString som vi har overridat och skickar ut det här värdet då. Så när vi själva vill referera till de här så använder vi de här. Men sen när vi får det utskrivet så får vi det sådär. Då har vi gått igenom alla klasserna till det här. Och vårt uppdrag nu var ju att skriva om koden så att vi slipper de här switch-satserna. Och många designmönster handlar ju om att bygga bort if-satser, switch-satser med polymorfism eller liknande. För att göra det enklare när vi ska lägga till funktionalitet. Men även kan det göra enklare att underhålla koden. Så frågan är ju hur vi börjar här nu då. Nästan alla designmönster handlar ju med om att vi ska hitta ett lämpligt interface och sen göra subklasser till den. Så vi vill ju hitta ett interface och så vill vi ha ungefär subklasser som gör de här konverteringarna. Och då vore det egentligen ganska lämpligt kanske att vårt interface heter Temperature Converter. För den kommer ju göra sen de olika konverteringarna. Och när vi tar bort de här så kanske det blir så att vi helt bygger bort den här klassen. Vi testar det i alla fall. Så jag byter namn till den här bara något temporärt sådär. Så att jag kan ta namnet Temperature Converter och använda det. Och skapa ett interface. Och då är frågan, vad ska den här ha för metoder? Så vad ska de olika subklasserna göra? De ska ju helt enkelt konvertera. Konvertera från en skala till en annan. Och vi kommer ju då, vi tar ju in alla grader som double och vi returnerar alla grader som double. Då är det väl ganska lämpligt att vi gör på samma sätt här. Och det kallar vi väl för degrees, va? Jajamän. För vi hade kanske, det finns ju olika sätt vi kan tänka här. Nu tänkte jag så att jag tar in ett värde och returnerar ett annat. Så att säga att vi kommer göra en subklass som konverterar från Fahrenheit till Celsius. En subklass som konverterar från Kelvin till Celsius.
en som konverterar från Celsius till Celsius. Den blir väldigt lätt att implementera. Och en som konverterar från Celsius till Fahrenheit. Här var det väl tvärtom, ja. Till Celsius hela tiden. Jag sa kanske, jag vet inte vad jag sa alldeles nyss här. Ni förstår i alla fall. Och vi kunde ju tänka oss andra typer av lösningar, men vi vill ju ha en lösning där det är enkelt att om vi skulle lägga till en ny skala så ska vi kunna göra det mest med ny kod och inte ändra i befintlig kod. Så vi provar att köra på det här helt enkelt då. Så nu behöver vi ju ha ett gäng subklasser som implementerar det här interfacet och gör de här specifika konverteringarna. Så då skapar vi det. Så en subklass blir ju Celsius till Celsius. Som implementerar interfacet Temperature Converter. Och den här blir ju väldigt enkel att om den är i Celsius och vi vill konvertera till Celsius, då ska vi inte göra någonting. Så det enda vi gör är att returnera det vi fick in. Och nu har vi ju än så länge inga kommentarer här, men vi tänker oss att det kommer vi lägga till. Så då kan vi redan nu säga att vi vill ärva med de kommentarerna. Vi fortsätter. Det här går ju fantastiskt bra. Då har vi till exempel Kelvin to Celsius. Som också ska implementera Temperature Converter. Och här måste vi kanske kolla lite här nu då. Hur såg den här formen ut när vi skulle konvertera från Kelvin till Celsius? Då kollar vi den här gamla klassen. Kelvin till Celsius, det är ju så att säga när vi ska konvertera till Celsius från Kelvin. Så då blir Celsius är lika med graderna vi tar in minus 273,15. Då kopierar vi helt enkelt bara den här. Då borde det bli sådär, va? Enkelt och bra. Vi lägger till redan nu. Inherit dock också. Så Celsius till Celsius, Kelvin till Celsius har vi. Då fortsätter vi bara här. Då kan vi ta Fahrenheit till Celsius. Som också ska implementera Temperature Converter. Så har vi ett V i namnet här som vi inte riktigt ville ha, va?
det något knas här nu. Fick inte med oss filnamnet här när vi ändrade. Så Fahrenheit till Celsius. Det är ju den här då. Till Celsius från Fahrenheit. Och vi började ju, räcker ju med att kopiera det här. Märkte vi förra gången. Så kör vi det direkt i return-satsen. Och lägger in at override. Nej. Vi lägger in inherit dock. At override hade vi redan. Ja, då har vi klarat av hälften av de här, va? Då har vi ju gjort alla som vi hade här. Men vi behöver också ha de här. Förutom att Celsius till Celsius, den har vi ju redan. Men Celsius till Fahrenheit och Celsius till Kelvin har vi inte täckt in än. Och vi behöver inte ha så att säga Kelvin to Fahrenheit, hade ju kunnat vara ett alternativ. Men nackdelen med det skulle ju kunna vara att när vi lägger till nya så måste vi hela tiden lägga till många olika klasser. Alltså nu om vi håller oss till att alltid gå via Celsius blir det ju enkelt när vi i framtiden vill ändra, lägga till nya skalor. För vi gissar ju att det kommer, man kommer hitta på massor med nya temperaturskalor i framtiden. Det är ju oerhört sannolikt. Så då måste vi göra det väldigt lätt för det. Skämt åsido, men poängen är ju att visa att det ska vara lätt att lägga till nytt. Så Celsius till Fahrenheit till exempel. Den ska implementera temperature converter. Och nu fick vi inga konstiga bokstäver i vårt namn heller. Så Celsius till Fahrenheit. Det är ju helt enkelt den där formen. Vi kopierar den. Och så kör vi också inherit dock på den här. Och så har vi då en kvar nu, va? Och det blir då Celsius till Kelvin, va? Och ska implementera. Nej, inte temperature scale, temperature converter. Ska vi implementera. Celsius. Oj. Den fick inte alls ett bra namn här. Kastade vi om lite bokstäver. Då ska vi se Celsius till Kelvin. Det är ju helt enkelt den här. Och så lägger vi till inherit dock också lika gärna. Så, då tror jag att vi har skapat alla subklasser som vi kommer behöva när vi gör det här. Nu borde vi kunna göra alla de konverteringarna som vi gjorde i den här switch case-satsen tidigare.
Så nu kommer vi till det spännande. Hur ska vi använda det här? Och tidigare så var det ju den här klassen som hanterade konverteringen. Den tog in skalan från och skalan till. Och så skickade vi in det till de här metoderna och utifrån skalan vi skickade in så gjorde vi den här konverteringen. Och det finns ju flera olika sätt vi skulle kunna lösa det här på. Och det vore kanske lite roligt att göra det på flera olika sätt också. Ja, vi gör det. Då är ju nackdelen att vi kanske i den första lösningen skulle vilja ha kvar den här klassen. Och nu heter ju den Temperature Converter, men det kan vi väl komma runt på något sätt och hitta på något annat namn. Och så har vi kvar den här metoden också. Det skulle vi kunna ha. Men vi vill helt enkelt bara bygga bort det här. Så det kan vi helt enkelt göra med att vi har lite datastruktur här. För att slippa ha if-satser så kan vi plocka de här sakerna ur en datastruktur som kommer hjälpa oss att matcha enum mot rätt objekt. Och då är ju en map ganska smidigt. Som heter någonting sånt här kanske, eller? Och så behöver vi då importera map. Och så i våran konstruktor. Ja, just nu är ju den här konstruktorn privat i här. Och så använder vi den här som en static metod. Ja. Spännande. Och vill vi göra det? Vi skulle bara kunna testa det för att det är lite roligt, va? Hur kan vi göra då? För nu vill vi ju egentligen, innan någonting annat sker, vill vi fylla den här med de här värdena, alltså där vi lägger in alla våra subklasser här vi har ju. Då kan man ju faktiskt lägga static block här som kommer köras innan då. Så vare sig vi tycker det här är en bra eller dålig idé så kan vi testa det för att det är lite roligt. Då skulle vi kunna och vi vill ju egentligen typa den här också, ja. Våran mapp. Vad är det den ska innehålla? Den ska ju mappa en sån här enum som heter temperature scale med en temperature converter. Ja, just det. Men då precis, ja. Som vi bara mappar med en scale, då kanske vi behöver ha två sådana här mappar, va? Behöver vi ha kanske en från och en till, va? Vi provar det. Och vi har ju inte hashmap importerad heller. Och då, här är lite olika vad olika idéer tycker är en bra idé. Då, så att säga. Min idé vill verkligen att vi ska typa de här, men det är helt okej att vi bara gör så här. Det hade ju kanske varit snyggare om vi skriver det exakt hur vi typar den också. Men det mest intressanta är ju att vi typar den statiska typen. För det är den vi kollar mot hela tiden, så vi slipper typecasta och liknande.
Och då behöver nog den här vara static, va? För att vi ska få göra någonting med den i ett static block, va? Kan det vara så? Så kan det nog vara. Så då kör vi put och så lägger vi in helt enkelt då. Det här är ju temperature converters from. Alltså helt enkelt om det är från Celsius. Så kommer det vara från Celsius till Celsius. Då vill vi ha den klassen här. Så är vi lite lata och kopierar den här. Och är det från Celsius till Kelvin, så här är då Celsius till Kelvin. Och sen har vi alternativet från Celsius till Fahrenheit. Och sen kanske det är smidigast om vi ser, eller om vi kan smidigt göra det till en och samma det här. Och då har vi även här då, om det är till Celsius. Nu har vi ju fått det i Celsius och så ska vi göra det till Celsius. Då är det Celsius till Celsius vi ska köra igen. Är det istället till Kelvin vi ska göra det, så ska vi då ha en Nu gjorde vi lite tvärtom här bara. När det var from, då borde det väl vara tvärt. Nu har jag nog bytt de här, va, eller? Det här borde vara to, va, alla på alla. Och så kör vi from här då. Det här kan ju bli hur spännande som helst med lite fel här. Om vi gör tvärtom istället på allting. Det här är ju när vi har Celsius och vill göra det till någonting annat. Och det här är när vi går från något annat och vill ta det till Celsius. Och med lite kopierande här är det ju som upplagt för att vi ska göra någonting fel och få jättespännande resultat här. Men vi har ju Celsius, Kelvin, Fahrenheit, Celsius, Kelvin, Fahrenheit, Fahrenheit till Celsius, Kelvin till Celsius, Celsius till Celsius, Celsius till Fahrenheit, Celsius till Kelvin, Celsius till Celsius. Ja, det kanske fungerar här. Så helt enkelt, vi vill byta ut det vi har här i switchsatser genom att nu kunna bara hämta från våra de här mapparna där vi har mappat upp temperaturskalan mot rätt temperature converter. Så i den första här är ju att vi ska konvertera till Celsius från Fahrenheit, Kelvin eller Celsius, och vi får in den skalan som vi ska ta det från. Så vi vill få det i Celsius. Då ska vi se vilken av de här är det vi ska ha. Vi ska ju få det till Celsius. Så då är det ju de här då. Så vi tar helt enkelt temperature converters.
Hette den inte det? Nej, Further From. Vi måste, hade ju två olika, ja. Och så get, och så skickar vi in den temperaturskalan vi har. Då får vi ut rätt objekt och så kan vi anropa convert på det och skicka in graderna. Och så borde vi kunna returnera det direkt och strunta i allt annat här, va? Så vi förenklade ju den här metoden rejält. Och gör vi rätt här nu då? Till Celsius från en annan skala. Och då tar vi från vår temperature converters from. Alltså helt enkelt, vi vill ha det till Celsius och skickar in den skalan vi vill ha. Så det borde ju vara rätt här, va? Och i den andra så gör vi ju bara likadant, fast vi tar den andra datastrukturen. Hämtar ut rätt objekt och anropar convert på det. Och sen så returnerar vi bara det direkt. Och så tar vi bort allt annat. Nu är ju den stora frågan, kommer det här att fungera? Det känns ju inte helt säkert. Det är ju väl ganska sannolikt att vi har gjort något fel här, eller? 7 till 7 borde ju bli 7. Celsius till Kelvin. Vi måste ju kolla de här skalorna. Vad ska Celsius till Kelvin? Den ska lägga på 273 grader. Ja, det stämde ju verkligen. Då kan vi prova Kelvin till Celsius. Den borde istället dra av det. Ja, det verkar ju funka. Den här är ju lite mer komplicerad. Vi ska från Fahrenheit till Celsius. Så har vi alltså 5 niondelar gånger graderna minus 32. Ja, det verkar ju också rimligt. Det verkar ju faktiskt som att det här fungerar. Vi borde ju testa det lite utförligare här nu, men vi får ju en känsla för att det här gjorde precis det vi ville. Och vad är fördelarna med den här lösningen jämfört med den tidigare? Det är ju det att om vi lägger till nya skalor så behöver vi inte ändra i de här switch-satserna. Eller om vi hade gjort om det till if-satser eller vad vi vill göra. Det enda vi behöver göra är helt enkelt då att lägga in då de nya skalorna här. Och dessutom måste vi lägga till den nya skalan här också i våran enum. Men det finns väl andra sätt vi skulle kunna lösa det här på också. Vi skulle kunna testa något annat, att istället ge den här klassen, alltså våran enum, lite mer ansvar. Att våran enum inte bara håller reda på hur man skriver ut sig själv i text, utan dessutom håller reda på de här olika konverteringarna också. Så får vi se hur en sån lösning skulle funka. Så att vi lägger helt enkelt till två stycken nya instansvariabler här då, av typen temperature converter. Och det ena blir ju from och det andra blir ju to. Helt enkelt då. Och sen vill vi ha dem också i konstruktorn. Här. Och nu får vi fel här, för att nu skickar vi inte in någon till konstruktorn här just nu. Då behöver vi ordna det. Så Celsius är ju den enkla,
när vi ska konvertera från och till så är ju det samma. Vi har ju Celsius till Celsius och Celsius till Celsius. Då blir det mycket smidigare här om vi lägger de här på varsin rad istället. Så ökar vi läsbarheten rejält här. Och så Fahrenheit får vi se om vi tänker rätt eller om det blir tvärtom här eller någonting. Då tänker jag kanske att det är från Fahrenheit. Så vi tar New Fahrenheit to Celsius. Och den andra är till, alltså New Celsius to Fahrenheit. Och så gör vi likadant för Kelvin då. New Kelvin to Celsius och New Celsius to Kelvin. Så att nu har vi gjort en konstruktor som tar in de här. Vi ser till att de skickas in där, men vi gör aldrig någonting med de här nu då. Så att ett alternativ är ju helt enkelt att den här kan ge oss bara rätt konverterare. Alltså vi kan ju ha de metoder för att hämta från och till från de här. Men vi kan också testa att göra konverteringen direkt från den här, va? Tror jag. Vi provar. Så den borde ju returnera en double då. Metoden heta convert. Ta in graderna. Ta in skalan som vi ska konvertera från. Och ta in skalan vi ska konvertera till. Nu får vi hålla tungan rätt i mun så att det blir rätt här, eller jag får göra det i alla fall. Jag hade ju lite tur tidigare när vi inte fick något fel när vi körde den här. Så först är det ju att vi vill göra om det här till Celsius. Då kan vi ju mellanlagra det i våran den här degrees vi har fått in. Och då borde vi helt enkelt ta här då from den skalan säger ju vilken det är. Om vi till exempel tar in här nu, får in här nu då 10 grader från Fahrenheit till Celsius. Så vill vi helt enkelt då hämta from där och anropa convert på va och skicka in degrees. Då borde vi få den här va. Fahrenheit till Celsius. Och sen vill vi ju då köra to och hämta den och anropa convert och skicka in graderna. Så gör vi den sista där konverteringen va. Vad tror ni om det? Tror ni att det funkar? Och vi borde väl kunna göra den här static också va.
Då kan vi anropa den på klassen och behöver inte göra det på ett objekt. Spännande! Vi provar om det här fungerar. För om vi kan göra så här, då kan vi ju ersätta den här gamla temperature scale som vi än så länge inte har hittat på något bra namn till. Så det vore ju rätt nice faktiskt. Så då går vi tillbaka hit ju, för den här använder ju fortfarande den gamla temperature converter här nu då. Så då har vi fått ut skalorna här från våra comboboxar eller vad de heter. Så det här var ju den gamla koden. Då borde vi, som vi gjorde metoden static, kunna anropa den på klassen. Nej, inte på temperature converter. Det är ju vårt interface, utan på temperature scale var det vi la den här ju. Och sen skickar vi in degrees och från och till som vi har där. Fast vi kallar det inte för degrees här, och här kan man lägga det för temperature, ser jag. Kan det vara så enkelt att vi bara behöver ändra det? Här tar vi ju temperaturen, det kommer vi vilja göra på samma sätt. Vi ska hämta ut rätt skala, så vi får det här, från och till, de vill vi ha nu också. Och sen för att få den rätta temperaturen så anropar vi nu temperaturescale.convert och skickar då in temperaturen från och till. Det här måste vi ju testa och se om det funkar. Det kommer det väl aldrig göra. Nej, nu håller vi på att skapa några nya klasser istället. Det här är ju oerhört spännande. Vi tar ett djupt andetag innan. Vi börjar med något lätt här då, att vi tar 10 grader Celsius till 10 grader Celsius. Det gick inte alls, det såg ni här nu. Här fick vi ett exception. Så någonting knas har vi gjort här nu. Nu måste vi undersöka det här närmare. Vi fick ett null pointer exception i temperature scale.convert. Det här är väl den nya temperature converter, va? Och vad är då problemet? Nu ser ju inte ni min felutskrift. Vi kan göra så här så kommer den med. Så felet är ju att vi får ett null pointer exception i temperature scale convert på raden 29. Så här har vi ju temperature scale-klassen. Rad 29 är ju här. Alltså här får vi ett null pointer exception. Varför får vi det då? Den här ska inte vara null, den vi får in. För de tar vi ut här, det har vi ju testat förut, ja, så det borde inte vara något problem. Är det helt enkelt den här som är null då, ja? Ja, det lär det ju vara. Alltså här ser vi ju när vi skapar de här objekten. Då skickar vi in alla de här som parametrar. Men vi inser ju här att vi gör ingenting med de här parametrarna. Vi tilldelar dem aldrig till våra instansvariabler. Hoppsan! Så, vi hoppas att det här har löst våra problem.
Så testar vi och kör programmet en gång till när jag hittar mainfilen här. Det gick ju inget bra när vi tog ett djupt andetag, så vi struntar väl i det den här gången. Det här funkade. Den var ju ganska safe i sig då. Ja, här ser ju. Här ser ju fantastiskt bra ut. Den här formen har jag ingen som helst aning om den där. Men det kändes verkligen som att det funkade bra. Gud vad trevligt. Vi kan väl snabbt titta lite igen på den här. Så här såg ju programmet ut när vi började. Att vi hade fyra stycken klasser. Vi hade, eller filer i alla fall, då, main, GUI, temperature scale och temperature converter. Och så hade de här relationerna till varandra. Och nu har vi då byggt om det här programmet då, så att GUI känner ju bara till temperature scale, som tidigare behövde känna till temperature converter också. Och temperature scale i sin tur känner till temperature converter, och temperature converter har en massa subklasser. Men då är frågan, så att säga, egentligen är det här factory method egentligen? Den är ju ganska lik egentligen till exempel strategy och state. Nu har vi ju inte haft lektionen med state här nu, men helt enkelt att vi har en massa subklasser och det är de som ska kunna utföra de här sakerna. Och fokus i det här mönstret blir ju i att vi ska välja rätt, alltså vi ska vara en fabrik som ger rätt. Och det kanske var, eller nu vart det, skulle vi kanske inte gjort så, i den här mellanlösningen vi gjorde, när vi hade dem i mappar. Det vart ju inte heller jättetydligt här nu då. Det här tydligare hade ju varit om vi bröt ut det till en egen klass, där vi helt enkelt skickade in en enum och fick tillbaka rätt klass. Det hade ju inte varit riktigt factory method heller enligt den här boken, men det hade varit en smidig lösning ändå. Här blir ju så att säga att våran enum kommer ju agera som fabrik och ge oss rätt saker. Men den kommer inte ge oss dem externt nu då, utan den gör ju det, så att säga, den här gör ju dessutom uppgiften. Då blir det kanske inte riktigt lika tydligt då. För den använder ju så att säga sina factory-metoderna är ju att vi ska kunna komma åt alla de här olika subklasserna. Här har vi ju alla de här objekten som vi vill komma åt. Och här är ju de här smidiga sätten som vi hämtar ut dem på. Men vi ger dem inte till någon annan som vi skulle kunna tänka oss med ett factory-mönster egentligen. Utan med den här lösningen så tar vi över hela logiken i den här också och gör själva konverteringen. Och jag kan tycka att det är väldigt smidigt i det här fallet, eftersom det blir inte en massa extra kod i och med det. Och temperature scale har ju tillgång till alla de här. Så genom att den också får utföra den här uppgiften så gör ju det också att vårat GUI behöver inte ens känna till alla de här subklasserna, och vårt GUI behöver inte ens känna till deras interface heller, utan GUI behöver bara känna till våran enum. Nästa fördel är ju då om vi ska lägga till ny funktionalitet. Om det kommer nya temperaturskalor, vad behöver vi då göra? Jo, vi behöver ju skapa så att säga sådana här klasser. Om den heter Pompiloomp-skalan till exempel, då vill vi ha en Celsius to Pompiloomp och vi vill ha en Pompiloomp to Celsius. De två nya subklasserna vill vi ju skapa. Och sen behöver vi ha en ny enum för det också. Så vi kommer ju ändå vilja göra ett tillägg i den här klassen. Men genom den här lösningen så behöver vi
enbart göra ändringen i befintlig kod här. För när vi lägger in den nya enum så matchar vi den här med sina nya subklasser. Eller med de här subklasserna av temperature converter. Och här behöver vi inte göra någon ändring. Allt sånt här funkar ju precis som tidigare. Så även om vi skulle kunna tycka att den här får ett större ansvar, så tycker jag inte att det blir ett problem. Vi vinner mer på det ändå än att den här skulle mer ha factory-funktionaliteten och vi skulle plocka ut de här skalorna då. Nu återstår ju den oerhört viktiga uppgiften att kommentera de här också. Och att vi ska försöka få tydliga informativa kommentarer som inte blir för detaljerade, speciellt när det gäller våra interface och liknande, så att de ska funka för alla då. Och här har vi förmodligen någon bra kommentar här, eller? Som vi bara kan knycka, va? Så slipper vi skriva den igen. Ja, vi vann inte så mycket på det, för vi fick den felformaterad. To convert from och scale we want to convert to. Någonting sånt kanske. Det borde funka, va? Och sen är vi borde kanske börja med vårt interface, va? Som hette temperature. Nej, det här var ju den med underscore. Den här har vi ju, behöver vi inte använda längre. Typ någonting sånt kanske. Och så bör vi ju förklara, kommentera även den här. Och den säger ju ungefär samma sak. Och så har vi då Celsius till Celsius. Så det vi vill säga här är att den gör en konvertering från Celsius till Celsius, precis som namnet säger. Fick det bli en lite rolig kommentar där om inte annat. Vi kanske är så lata så vi kopierar den här. Och nu är vi, vad duktiga vi var att vi gjorde det här tidigare. Då behöver vi inte göra det nu. Shit, vad bra. Sen skulle vi kunna fundera, finns det någon poäng och berätta hur man gör det? Alltså att vi skriver formlerna här eller någonting, men... Jag tycker nog inte att vi behöver det. Eftersom det här är inspelat så kan inte ni tycka till så mycket heller. Men har ni synpunkter på lösningar, alternativ och liknande, så gör gärna inlägg på kursens forum och diskutera de sakerna. Skulle saker ha kunnat gjorts bättre på ett annat sätt, som skulle kunna vara bättre eller sämre ur olika aspekter? De
De här hade vi kommentarer till, va? Och den här vill vi ju slakta. I frågan om vi vill ha någonting mer egentligen i den här som skulle kunna ge en bra bild av att den här ger just kanske inte bara skalorna utan kan ju dessutom erbjuda funktionalitet för att konvertera mellan dem. Nästa sak är att nu ligger alla de här i samma package. Det vill vi ju inte ha. Så att Temperature Converter kan ju vara vårt grundpaket. Det är ju ganska talande för funktionaliteten i det här programmet. Och så skulle vi kunna ha ett underpaket. Till exempel ett för användargränssnitt. Då kan vi antingen kalla det för UI eller GUI. Då. Och package-namn ska ju alltid vara med enbart gemener, små bokstäver. Även när det är förkortningar eller sånt som vi normalt skriver med stora bokstäver. Så våran main, den flyttar vi in i det här package. Så att, nej, main, vad håller jag på med här nu då? Main vill vi väl inte alls flytta in i den här package. Nu har jag blivit helt galen. Det är vår GUI-klass vill vi flytta in i det package. Så den här klassen vill vi ska ligga i vårt package GUI. Och sen, vad vill vi kanske mer ha för package då? Ja, då skulle vi kunna ha ett annat package som heter typ Logic om vi vill. Det är ju den enklaste basic-uppdelningen vi vill göra. Vi vill dela upp användargränssnitt och logik. Och sen så lägger vi in allting utom main där. Så nu ligger de här istället i underpaketet Logic. Och det vi kanske skulle kunna ha ett tydligare namn på det, alltså en Logic egentligen. Den skulle ju kunna heta kanske Temperature Converter. Convert, inte vet jag. Eller så har vi ett Logic. Och så ligger våran Temperature Scale där. Vi kanske bara döper om det här Package Logic till Scales eller något sånt där istället. Kanske det blir för allt som hamnar i det. Det är ju våra subklasser för de här konverteringarna. Det är vårt interface och det är våran enum som är kopplad. Alla de här är ju väldigt kopplade till just temperaturskalorna. Annars hade vi ju kunnat tänka oss också att vi lägger våran klasshierarki som är interfacet och subklasser i ett eget paket, men det känns inte som ett måste. Då är vi klar med den här lektionen. Tack för att ni lyssnade!